Vi är en kaffedrickande nation. Även om vi då och då njuter av en kopp kaffe ute, dricker vi det mesta av vårt kaffe hemma. Och det är ju inte så konstigt. Hemma kan vi vara noga. Noga i vårt val av kaffe. Och noga med tillagningen. Sen jag börjar brygga kaffet vet jag hur verkligt gott kaffe ska smaka. Och så kan det inte koka över heller. Vattnet ska bara sjuda. Kokt vatten skulle bara försämra smaken. Och kannan ska vara varm innan jag häller i kaffet. Det finns inget värre än ljummet kaffe. Jag använder Filtrina kaffefilter för att det är från Mölnlycke. Och man vet ju att deras saker är bra. Den här öppningsfliken, den är jättepraktisk tycker jag. Ett mått för varje kopp. Man kan ju förstöra vilket kaffe som helst genom att tillaga det fel. Men om inte kaffet är bra så hjälper det inte hur man bär sig åt. Jag fuktar kaffet först och låter det dra en stund. Både Gösta och jag tycker att det finaste kaffet som finns, det är 100% rent Columbia-kaffe. Det sägs att det är det bästa i världen. Så fyller jag filtret ända upp och låter vattnet rinna igenom. Kaffet blir starkt och fylligt. Man får ut all kaffearom på det sättet. Gösta skriver och arbetar mest om nätterna. Gott starkt kaffe håller honom pigg hela natten. Kaffet måste vara mättat och ha arom. Hur det växer och när det skördas har stor betydelse. Vi som tycker om att påta jorden förstår det kanske bättre. Det sägs att i Colombia odlar man kaffet i den fuktiga jorden högt upp i bergen. Där finns det bästa klimatet för kaffeodling. Bönorna mognar sakta i skuggan så att den rika, speciellt aromatiska smaken kommer fram. Och när de är riktigt mogna plockas de för hand. Ungefär på samma sätt som vi plockar bär här hemma. Och man plockar en, och bara de som är mogna. Klart kallt vatten. En kopp för varje mått. Upphettat och hällt över det finmalda kaffet ger den rena oförfalskade smaken, och för oss finns det inget som går upp emot rent Colombia-kaffe. Det är värt varje öre mer. När jag har kafferep vill jag bjuda på det bästa kaffe man kan få för pengar. Och för mig kan det bara betyda 100% rent Colombia-kaffe. Man ska förvara kaffet så lufttätt som möjligt för att behålla aromen. När jag brygger många koppar använder jag det största filtret. Filtrina är bra för det rinner så fort igenom. Och så passar det alla bryggtrappor. Skönt att få sitta en stund och bara koppla av. Efter att ha haft de här bråkstakarna omkring sig hela dagen behöver jag verkligen en kopp gott stark kaffe. Rymde inte vidare huslig av sig, men laga gott kaffe kan han. Men det är ju inte någon konst att vara expert när man har Columbia-kaffe och brygger det. Det här är ett ögonblick vi ser fram emot. Lite lugn och ro. Och en kopp gott starkt kaffe från Colombia. Man säger att det är världens bästa.